fantastiskt vad härligt livet är. Man kan ankra upp och laga lite lunch och dyka i vattnet och simma lite. Och soltaka på fördäck. Det finns så mycket i livet som är härligt. Jag hade jobbat hela dagen och kom hem vid sjutiden. Lite småstressad för att jag hade bokat möte med en leverantör in i stan. Så jag satt mig på cykeln och cyklade in till Malmö då. Jag hade ingen föraning alls, utan det bara pang. Så stod hjärtat stilla. Och så stod det stilla i 17 minuter. Jag fick ju nu innan jul mejl från min chef dagen innan julafton med rubriken oro. Och sen så var en beskrivning av hur stressigt det var det projektet jag jobbade i och hur mycket vi låg efter. Det första jag gör när jag vaknar är naturligtvis liksom tvätta ansiktet och göra mig i ordning och kamma håret och lite smink. Jag gillar smink. Men jag kände inte igen mig själv. Hela ens vardag brakar ju. Jag fick till slut sluta köra bil, för jag körde mot rött och jag tappade bort min bil på alla parkeringar. Jag kunde gå runt i timmar och bara, nej, jag har ingen aning om min bil är. Varje dag när man satte sig i bilen för att åka till jobbet så ju närmare jag kom desto mer byggde frustrationen upp. Och när jag väl anlände på jobbet så pallade jag inte att kliva ur bilen, utan jag började sitta där och grät. Vad är det som händer? Jag började bli helt knasig. Jag kunde liksom sitta i möten och skälla ut folk sådär. Någon kollega som sa, herregud, märkte du vad du gjorde? Du kastade en apelsin i väggen liksom. Livrädd var jag faktiskt. Stressen kan ju påverka oss både akut och långvarigt. Mycket krav och lite kontroll. 32 000 per år blir sjukskrivna med diagnosen som tyder på utbrändhet. Nej, jag fattade vad som skulle hända och vad var på väg att hända. Men jag tror inte att jag ville att det skulle ske, utan jag trodde att jag skulle kunna få verkligheten att vara annorlunda genom att kavla upp ärmarna och jobba på. Jag skulle helst gärna också så här, se till att alla mådde bra på jobbet. Jag skulle ta hand om alla. Jag skulle också vara en jävligt rolig och glad person. Och det snurrar i huvudet och frustrationen kommer och otillräckligheten byggs på. Och man har elever överallt som man vill räcka till för. Gud, det där fixar jag. Jätteenkel person att jobba med. Sen däremot när man brakar när man kommer hem och ligger i fosterställning och gråter för att man är så trött, det faller någon se. En anställd som upplever arbetsmiljöproblem har i genomsnitt ett produktionsbortfall på 38%. Det innebär att en arbetsgivare i genomsnitt har ett produktionsbortfall på 15 timmar i veckan per anställd. Och det kan vara förenat med otroligt mycket pengar. Ja, på stressmottagningen ser vi idag allt fler unga som är födda på 80- och 90-talet. Och de är ambitiösa, de är välutbildade och de har tidigare inte varit sjuka. Väldigt mycket folk det handlar om varje år i Sverige som insjuknar. Över 200 dödsfall om året. Att vara uppe bland molnen, att flyga till exempel, det är en oerhörd frihetskänsla. Det är väldigt många människor som inte tittar upp i luften. Men faktum är att halva ens synfält består av himmel. Jag tror att vi behöver pauser. Vi behöver lugna oss och tänka efter. Ja, jag brukar drömma om att jag är med i en gammal westernfilm när jag är ute och rider. Det här är min passion i livet.
det är inte bara en sorts individuell fråga, utan det är ju någonting som man måste samsas omkring på ett jobb eller skapa en sorts kultur på arbetet där man ser gemensamt på de här frågorna. De senaste 2,5 åren har jag jobbat på en ny förskola som förskolechef. Andra dagen så hade vi planerat ett möte. Och då sa jag att ingen får uppleva det jag har upplevt. Från och med idag har vi nolltolerans när det gäller mobbning. Många företag de tycker att vi har inte råd. Vi har inte råd att jobba med arbetsmiljöfrågor. Det är en kostnad att göra det. Jag skulle vilja hävda att det inte är en kostnad, det är en investering. Människor mår bra, trivs med sitt arbete och jobbar framåt mot tydliga mål och tydliga roller. Så blir det mer lönsamt än motsatsen. Anställ bra ledare som inte bara kan produktionen utan också som kan människor. Då kan ju jag som chef hjälpa till och säga att nej men hörru, det är jättebra, det räcker nu. Nu går vi på nästa grej eller nu går vi hem och tar ledigt. Lämna datorn på jobbet. Även om jag själv kanske sitter och jobbar på kvällarna, för det får jag ändå erkänna att jag gör. Så kan jag ju ställa in i datorn så att det där mejlet inte går iväg förrän klockan 8:45 istället för klockan 10:45. Vi kan ju vända på alltihopa det här och säga att om vi istället gör bra arbetsmiljö, då ökar produktiviteten, då blir kunderna nöjdare, då blir patienterna gladare. Ja, det är ju bara plus naturligtvis. Jag älskar att jobba som lärare. Det är det bästa jag vet, trots att det var det som nästan tog koll på mig. Jag drömmer om att få se mina barn växa upp och att få åka med min båt som pensionär genom Europa i kanalerna. Det är så mycket som man vill uppleva. Jag tänker på det varje dag att jag lever. Så det gjorde jag inte innan.